Går det bra? Ska kasta boll till Silje. Ta hennes boll istället. Ja, jag vill kasta nu. Ja. Silje, loss. Nej, loss ja. Gumman. Ge den till Nicolina. Ge den till Nicolina. Nej, ner till Nicolina. Då försöker hon att lägga den till mig. Det går inget bra för den rullar ner hela tiden. Lilla korkade hunden, det där går ju inte. Hopps, hopps. Ja, men. Jag kommer och hämtar den. Nej, Silje, här, Nicolina, ta den. Och så akta dig fingret. Nej, Silje. Nu har hon lagt hit den igen. Kan du ta den? Hon lägger den precis vid mina fötter där. Så kastar du iväg den. Bra! Jag vill ha vanten. Släng åt henne först.